Say what? Aamenduråå. När du inte kommer på något att säga, när det står helt still, helt still. När du blir tagen på sängen och du helt fryser till, fryser till. När du kommer tillbaka så är det för sent. Det är för sent, yo. Varför finns det inget standardsvar som är mer konkret? Du dricker för mycket, du pratar för fort, du kör för långsamt, du får inget gjort. Du slänger dina kläder överallt, och när jag klagar så skriker du kallt. Aamenduråå! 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 Hur många krämer kan man ha i ett badrum? Hur många gånger ska vi se PS I Love You? Var lite mer som Mr. Grey, fram med piskan och gör din grej. Aamenduråå! Aamenduråå! Aamenduråå!